All right. Thomas Nilsson heter jag. Jag är historiker. Jag jobbar på högskolan i Halmstad som lektor. Det här jag ska presentera idag är ett projekt som vi hade tillsammans med våra studenter på en utbildning som hette, därför att de går sista terminen nu. Vi har bytt från kulturarv till kriminologi. Fråga inte mig hur det har gått, men så är det. Det som heter kultur och samhällsutveckling. Bra, tack. Våra studenter då brukar vi försöka ordna typer av samverkan. Så att det fanns ett projekt, ett EU-finansierat projekt som heter Via Kub. Det via vet jag inte riktigt var det står. Visualisering mot innovation. Just det. Den mannen var med. KUB står för kulturutbildning och besöksnäring, så mycket vet jag. Så våra studenter var med tillsammans med Tor och fick en pitch från då Tjolöholms slott som ligger i Kungsbacka. Ska se, jag ska försöka. Ja. Så där ser det ut. Det är byggt, började byggas 1898, klart 1904. Man skulle kunna tro att det där är Skottland eller någonting så, men det är det inte. Det är i Halland. Byggd av familjen Dixon, som var en av de mest förmögna familjerna i Göteborg vid den här tiden. Den köptes in området för att bli ett stuteri, därför att mannen i äktenskapet James Frederick Dixon hade ett stort hästintresse. Men till slut så blev det frun Blanche Dixon som drev igång det här. Och det här skulle man säga, det är faktiskt en sommarstuga. För att familjen Dixon hade en jättevåning inne i Göteborg. Så det här är deras sommarhus, kan vi säga. Och det tragiska är att, jag vet inte, det här är lite romantiskt kanske. För James Frederick, han skulle öppna en champagneflaska, skar sig lite i handen och virade någon konstig metall för att stoppa blodet. Och sen så dog han av blodförgiftning innan, alltså alldeles i början på bygget då. Så det är Blanche liksom som driver hela bygget fram till att det är klart. Och det som är intressant är brevkorrespondens mellan Blanche och den unga arkitekten som heter Israel Wahl. Nästan samtliga av Wahlmans förslag, utan hon har en vision hur det där ska se ut. Yes. Syfte med projektet då, eller vad vi fick. Chefen, den nya chefen för Tjolöholm, eller jag vet inte vad man kallar honom, kommer från spelindustrin och nu skulle det bli lite andra grejer, inte massa kulturarv och sånt där. Utan nu ska det vara sånt här. Syftet för studenternas arbete var att skapa två narrativ som gör hela Tjolöholm intressant för flera målgrupper. Det finns alltså fyra aspekter här. Två narrativ. Allting brukar är fortfarande, skulle jag vilja säga, fokuserat på själva slottet. Men grejen är att när man parkerar för att komma till Tjolöholm så parkerar man ganska långt från slottet. Sen går man igenom, ja, det finns lador, stallbyggnader, fantastiska trädgårdar. Och sen kommer man fram till slottsbyggnaden. Och den är imposant förstås. Men det är bara det som berättelsen handlar om. Så nu vill man skapa fler narrativ. Så att man liksom från parkeringsplatsen till slottet också skulle intressant för flera målgrupper. Ja, ni ser. På lärande. Skapa föränderlighet. Alltså med avsikt att skapa incitament för återbesök. Alltså inte samma historia. Så att när man har varit där så slipper man gå tillbaks. Utan man kommer tillbaks för att se. Därför att allting hela tiden förändras. Det kommer nya utställningar. Det kommer nya event och så vidare. Och samtidigt då tredje då. Göra det minnesrikt och glädjefullt så att man har bra minnen när man kommer därifrån. Så att det här är det som studenten hade att jobba med.
Och studenterna delades upp då i två grupper. Den ena fick slottet, slottsbyggnaden. Den andra fick någonting som kallas för vagnsmuseet. Det är när man kommer från parkeringen så går man förbi en ganska stor lada. Där det finns mängder med sadlar och vagnar framförallt. Som står supertråkigt skulle jag vilja säga, förlåt. Men de står uppradade bara så här. Nästan ingen kontext alls, utan det bara står en liten skylt och så vidare. Och där, men det finns en annan cool sak i det här stället. Den dammsugaren, du kanske har hört talas om den. Den väger 1 ton typ. Man behövde hästar för att dra den upp till slottsbyggnaden. Sen hade man slangar som var så här 100 meter. Så gick man upp. Och sen så körde man tillbaka den. Så att studenterna gick igång på hur ska vi göra detta? Hur ska vi göra vagnsmuseet som i sig är ganska svårarbetat? Men det är inte det jag ska prata om. Jag ska prata om gruppen som tog sig an slottet. Ska vi se vad de gjorde för någonting. Alltså hur berättar man om en kulturarvsbyggnad? Och då, de här sakerna var någonting som studenterna brottades med. Alltså vilka teman ska man och vilka är möjliga att lyfta fram? Vilka teman bär slottet på? Och är de möjliga ens att lyfta fram och att göra någonting av? Ett narrativ. Och vilken teknik passar bäst för att göra det? För att via kub arbetade ganska nära teknikutveckling. Kan jag outa dig? Tor som står där och hänger skönt mot väggen var den tekniska mannen i via kub-projektet. Han visade vilka tekniker som fanns och så vidare, styrde studenterna och så vidare. Det gjorde du 3 år. Det var 3-årigt projekt, eller hur? Ja. Ja. Men det här var de förutsättningarna då som studenterna skulle fundera på och försöka lösa. Studenterna kom fram med de här förslagen. Jag ska utveckla dem lite senare då. Immersive storytelling. Och det är ett ord som kan betyda väldigt mycket eller ingenting då. Använda sig av digital teknik. Kanske då för att förstärka en miljö eller skapa en känsla via den här tekniken. Lyfta fram viktiga moment i historien via röst och ljud. Det kan ju vara samma sak, men jag tycker inte det. Bild och interaktivitet. Och man valde i slottet att fokusera på 4 rum. Den stora hallen, matsalen, skrivrummet och en utomhusmiljö som heter Rosengången. Som då ligger i anslutning till huset på baksidan med utsikt över vattnet. Så de här sakerna började man prata om väldigt tidigt när man gjorde det här arbetet. Här ser ni hallen. Nu, jag vet inte om det här är en... Det är ju inte rättvisa liksom. Det är jättehögt i tak. Ni ser... Det där är faktiskt en öppen spis som man kan stå i. Det är liksom tak, ståhöjd i den öppna spisen. Och ingången är liksom mitt emot den öppna spisen. Så här kommer man in. Väldigt imponerande förstås. Och jag har skrivit upp här projector mapping. Det var den tekniken som studenterna laborerade med. Och då fokuserade man på 2 saker. Tavlan som ni ser hänger i fonden, den här stora höga tavlan alldeles vid fönstren, och valspråket som alltså familjens valspråk. Man kan följa i korrespondensen mellan Blanche Dixon och Isabel Wahlman hur missnöjd Blanche är med placeringen av tavlan. Den gör sig inte förtjänt där liksom. Ljuset från fönstren där vann Wahlman i och för sig. Utan de här fönstren blev, men Blanche ville ha dem på ett annat sätt. Så studenterna ville via AR, augmented reality, lyfta fram aspekter i tavlan. Alltså som skulle på något sätt tekniskt, egentligen så här, lyfta fram, highlight eller... peka på vissa detaljer i tavlan via projektering och så vidare. Valspråket likadant skulle liksom komma fram
till besökarna, och det skulle liksom vända sig och flyga runt lite så här coolt. För att visa liksom vad familjen stod för. Så det här var ett av rummen som då man ville göra någonting med ny teknik. Här har vi matsalen. Och sen ligger, om man kommer in, den ligger också på bottenplan. Kommer man in så går man direkt till höger, så kommer man in i den här stora matsalen. Och ni ser en läktare där uppe för orkestern som då spelade under tillställningar och så vidare. Här är också projicering som gäller, men också ljudsensorer. Och då skulle man fokusera, menar studenterna, på porträtt, familjevapnet, och sen fanns det, eller finns snidade sagofigurer som sitter på olika ställen. Väggen rörde på sig och liksom gjorde saker. Ganska teknikbaserat. Men jag kommer till just teknikens roll för detta. Men det här var en annan sån. Ytterligare ett rum för som att fokusera på. Och här har vi då skrivrummet. Där Blanche förde en korrespondens med många. Också projicering, men också ljudsensorer och meta-humans. Utifrån, ska jag säga, Metas version av att man skapar avatarer som gör saker. Och jag tycker då, när vi pratar teknik, så projicering och ljudsensorer är ju genomförbart. Typ. Meta-humans är inte riktigt säker på om det är liksom går att genomföra fullt och ut. Men det ville studenterna. Det var ett förslag att Blanche skulle uppenbara sig, sitta och skriva brev, prata och presentera rummet för besökarna. Brasan har jag skrivit där. Man ville via ljud få det lite mysigt. Det skulle spraka och så vidare. Så att de som besökarna som kom in i rummet skulle känna att det var ett hemtrevligt rum. Och Blanche då, som skulle vara en meta-human och hälsa välkomna och så. Citat, det betyder helt enkelt att hela rummet är liksom inspirerat av William Shakespeare. Hela hans samlade verk finns där. Och på väggarna är inkarvat vissa citat från olika verk av Shakespeare. Så de citaten skulle också lyftas. Möjligtvis projiceras på golvet eller på väggen och sådana saker. Liksom, för att visa att det här Blanche var en kultiverad person. Och så skrivrummet är det tredje rummet. Och här har vi rosengången som då ligger på baksidan och är alldeles i anslutning till dörrarna mot havet. Här finns det en arts and crafts-tapet i ett rum alldeles här inne som vetter mot rosengången. Och där vill studenterna att man skulle lyfta fram just färgerna, mönstren, just peka på att Tjolöholm faktiskt är en av de främsta arts and crafts-miljöerna som finns bevarade i Sverige. Genuint från den här tiden då. Visa på, jag ska säga, Dicksons anglosaxiska arv och det här intresset som fanns för kultur, design och så vidare. Det som alltid tas fram när man läser om Tjolöholm är just till exempel att Liberty, som var ett stort varuhus i London, levererade i stort sett nästan all inredning. Det är ungefär som att riva ut en sida i IKEA-katalogen. Kan ni fixa rummet så här? Liksom? Så är det ungefär. Och det är också en intressant sak. Därför att det finns inte särskilt mycket bevarat från Liberty överhuvudtaget. Men hela nästan Tjolöholm är liksom en Liberty-katalog. Och så. Så att det här skulle man då highlighta av arts and crafts-tapeten, men också andra detaljer som då visar på det här arts and crafts-miljön som slottet är. Så. Processen. Shit, jag har pratat skitsnabbt. Ni får ta många frågor. Så här, processen då. Och det är egentligen den jag ska hålla på och skriver om. För att när studenterna kom dit så frågade vi
För att vi, högskolans roll i VQ var att bedriva forskning, alltså var den här forskningsförankringen. Och det var okej, det fick vi. Så att de är ännu inte transkriberade, utan jag har lyssnat på hur de pratar och så vidare. Det är det som är processen då. Och då finns det ju fyra olika ord som jag tycker är viktiga. Det är ju platsen, det vill säga Tjolöholm. Det är tekniken. Det är narrativet, eller narrativen. Och det gick vi igenom tekniken, eller hur Tor? Vad det finns för teknik man kan använda för att göra någonting häftigt med ett sånt här magnifikt hus. Ni som har varit där vet vad jag pratar om. Det är liksom sjukt coolt på något sätt. Det är liksom ett skal som är, ser ut som 1500-talets Tudor-stil eller någonting. Men inuti är det med tidens mått, säger sekelskiftet 1900, supermodernt helt enkelt. Det finns duscha, det finns centralvärme, det finns liksom, man trycker på någon knapp så ringer en klocka, kommer kärnorna och så vidare. Det finns intern kommunikation. Ja, allting liksom. Det är supermodernt fast i en väldigt gammal, eller ja, utsidan, exteriören ser ut att vara, har stått där sedan 1500-talet. Och så. Och sen så började studenterna arbeta då. De delades upp i två grupper, de som var i slottet. Och de gick runt, de satt och diskuterade, gick runt i slottet. Och sen så kom de fram med någonting. Jag ska se vad det kan vara för någonting. Nej, shit. Nu försvann den. Oj. Jag gjorde en jättesnygg grej som försvann, men det är lugnt. Jag pratar om den istället. Om ni har processen då. Jag fortsätter lite med den då. Så tänker jag att så här gick man tillväga då när processen kom igång. Var någonstans började man egentligen? Jo, man började faktiskt i tekniken. Wow, häftig teknik. Tor hade förfört studenterna med sin teknikpresentation, och det var metaverse hit och det var virtual reality hit och dit liksom. Så att studenterna började i tekniken, i förmedlingen. Det är det som jag försöker säga helt enkelt. Och sen så gick man vidare till, jag ska se vad jag skrev på här. Man började i tekniken och sen gick man vidare till innehållet. Vad kan tekniken generera för innehåll? Och sen gick man vidare till platsen, alltså slottet. Var hittar vi innehållet i slottet någonstans? Och sen så landar man i målgruppen. Och då började det ringa lite varningsklockor. För då, vad är det för målgrupp vi har egentligen? Och så kom man på att det kan vara ganska bred så här. Det kan vara pensionärer utan någon som helst kunskap digitalt. Det kan vara sådana som är born digital. Det kan finnas teknofober också som inte vill överhuvudtaget befatta sig med teknik och så vidare. Och när man väl har kommit till målgruppen så går man tillbaka så här. Så hamnar man i tekniken igen. Man hamnar i innehållet igen, man hamnar i platsen igen. Vi måste göra om liksom, för att vi förstår att målgruppen kanske inte förstår eller kan använda den tekniken som var det man började med. Utan då väljer man en teknik som kanske är mer så här user-friendly, som jag skrev på något ställe. Vilket gör att innehållet kanske får en större betydelse för vilken teknik man väljer. Vad är det för någonting vi vill berätta? Jag tänkte på narrativen, det var det som egentligen beställningen låg på. Vi vill ha berättelser som vi vill kunna berätta för att locka nya målgrupper, för att få människor att komma tillbaka åter och återigen. Så narrativet är ju extremt viktigt, innehållet i den här processen då. Platsen. När man då hade börjat först tekniken så sprang man iväg. Och sen så hade man ju fått en genomgång av slottet, men också en liten guidad tur. Så man hade någon så här lite
lite hum om hur labyrinten, för det är ganska svårt att gå omkring där, för det är trappor upp och trappor ner och så vidare. Vilka saker som skulle kunna vara intressanta att lyfta fram. Och det är därför till slut så landar man i de här rummen jag visade förut. Hallen, matsalen, skrivrummet och den här rosgången och så vidare. Men platsen var från början inte så intressant. Utan poängen är väl här att man började med tekniken och såg massa möjligheter med det. Men sen när man då landade i målgruppen så kanske man förstod att nej, men det här funkar möjligtvis inte. Så vi får göra om både teknikvalet, både vilka berättelser vi berättar och vilka platser som är möjliga att lyfta tekniken eller lyfta dem via teknik helt enkelt. Så att min poäng är väl att den kommer här. Så här. Välj teknik som är anpassad till syftet. Och som i sig är user-friendly och genomförbar idag. Kanske inte avatarer som kanske går att använda. Det är häftigt, jättekult. Men funkar det? Och är det någonting, vad vinner man på det liksom? Och den här punkten som jag nyss var inne på då. Börja på rätt ställe i processen. Börja inte med tekniken. Utan börja med vad vill ni berätta för någonting? Innehållet, narrativet. Och vad kräver narrativet för teknik för att kunna berättas på ett spännande sätt? Liksom, man måste kasta omkring de här två. Byta plats på dem. Och här kommer två saker som jag tänker är lite så motsägelsefulla då. Via tekniken som studenterna föreslog så styr man seendet och uppmärksamheten. Plötsligt hoppar det upp någonting där och där som gör att man tittar så här. Det är liksom ett sätt att vandra omkring i huset. Men samtidigt så säger man att man vill skapa valfrihet via QR-koder. Alltså bryta det linjära berättandet på så sätt att man behöver inte gå som den guidade turen är. Man börjar i hallen, går till rökrummet, de manliga domänerna och sen så går man så här. Liksom. Utan via QR-kod ska man kunna vandra på måfå i slottet och bara läsa av en kod och få den information man vill ha. Man bryter det linjära seendet eller berättandet. Som går lite, alltså det är liksom upptäckande så här. Som står kanske lite grann i motsättning till det här styra seendet som tekniken gör, att man lyfter fram vissa detaljer och så vidare. Men just det här valfriheten ger ju besökaren agens, alltså frihet att gå sin egen väg, upptäcka slottet på sitt eget sätt. Men det ger också ytterligare kunskap via ett digitalt lärande. Lärande var någonting som ledningen för Kjolholm gärna ville ha. Man ska lära sig saker, det ska inte bara... Yep. Ja. Nej, vänta. Vi tar frågor lite senare, för vi behöver ha mikrofonen. Det går... Vi använder våra QR-koder. Ja, det är vi. Nej, vi är i slottet. Vänta. För att de som lyssnar digitalt ska höra så behöver vi återupprepa frågan innan du svarar. Okej. Okay. Ska jag höra det, eller? Ja. Du frågade QR-koderna. Finns de i slottet eller? Är vi på plats? Ja, vi är på plats. Vi går omkring i slottet. Och för att vi då, via QR-koderna så är vi behöver inte följa en guidad tur. Utan vi går omkring hur som helst och sen så bara läser vi av kunskapen. Så tänkte jag. Bra. Var väldigt viktigt för... Oj. Bra. Digitalt lärande var viktigt för ledningen då. Men också med kulturarv. Kulturarv är fint, kul och intressant. Ja, jag slutar där. Klockan är för...